Det är så jäkla kallt. Jag tänkte jag skulle se om jag inte kunde göra någon typ av montering av den här Aquadriven så att jag kan, eller en sån här torrmontering eller vad det nu heter. Men till och med så att jag har fått använda isolerade vantar för att det är så kallt, och så har jag en fläkt som går här också som säkert hörs. De skruvarna vi hade innan har vi där. Och det ska ju vara en. Bricka på var sida av den där. Och det får inte riktigt plats. Så då kanske vi måste ha de här långa skruvarna i alla fall. Jag har ett spärrskaft och så har jag en 16 nyckel i fickan och så ser jag på den där. Sen så ska vi ju den här flänsen ska sitta här. Syns det där? Ja, det gör det. Och då finns det med antingen pinnbultar eller sådana här skruvar. Man får nog vara i de där skruvarna där nere, tror jag. Det var 2. En fjärde också. Jag vet inte om det riktigt syns vad det är jag gör där. Jag tror att det är 8 minus ute nu och det är faktiskt ganska skönt att ha den där fläkten stående som blåser här. Jag tror att den höjer temperaturen lite grann. Här. Nästan så att den står och blåser i nacken på mig.
tänker jag inte dra åt det här mer precis nödvändigt. Så här tror jag faktiskt att vi har någonting som sitter fast. Jag ska ta och gå ner och skjuta in propellen här också. Jag måste bara se hur långt vi har här emellan nu. Här är 173. Det är ju faktiskt 1 millimeter för långt. Vad har vi då däremellan? 85. Och så ska den här då in dit. Det kanske den ska. Ska. Den kanske måste lossna igen. Och backa den lite. Ja, så går det faktiskt inte. Och det räckte ju också. Så nu ska vi skruva till det. Och det tror jag vi har i lådan. De här insex. Fattas en sån här jävla fjäder som sitter där inne i den här som håller fast. Nu ska jag gå ut och trycka in propelleraxeln lite. Där sitter det därifrån den flänsen till den flänsen. 170 och 172. Alltså var min tanke att det skulle vara 171. Men där är 174.
Och vad kan jag då göra åt det? Jag vet inte riktigt. Eller där 85. Vi skulle ha 84. Eller minst 84. Men 85 får man då kanske. Jag tror det sitter någon distans eller någonting i det där röret. In i det där gummit. Och vad har vi då där? Vad har vi där då? Ja, vi har 73. Ja, det kunde ha varit värre. Jag tror det som är lättast att göra. Det som är lättast att göra det är faktiskt flytta motorn 2 mm häråt. Och det är ju inget större problem. Så jag måste faktiskt säga att jag tror det här blir jäkligt bra. Jag tror det här blir jäkligt bra. Nu ska vi slipa av det här lite. Dra några lager med glasfiber över. Platta på ett knä här. Men det är ändå så nu så att jag kan demontera det här så kan jag flytta tillbaka motorn. Och så göra färdigt här vid. Börja bygga motorrum. Så innan jag gör det så ska jag montera ljuddämparen. Och fixa någon fixtur till de här stringerna så att de får fortsätta. De ska fortsätta där åt, det är likadant den här där. Och så ska ljuddämparen, den ska ligga här. Här. Och ska den gå upp där någonstans. Den ska ligga plant så upp och så ut genom skottet där vid. Det ska jag göra innan jag demonterar det här, innan jag flyttar motorn. Så jag får till, för det här jag måste nog slipas ner lite här för att ljuddämparen ska kunna ligga där. Då ska vi se här. Nu har jag lyckats få dit ljuddämparen. Och den snurrar fritt här. Där är en halv centimeter emellan där någonting. Men den kan vi få upp lite grann så att vi får någon centimeter i alla fall emellan här. Och sen så har jag varit och filat till en sån här blå frigolitbit som jag tänkte jag skulle plasta om för att göra den här stringen så att den går hela vägen. Jag ska göra en likadan där borta på andra sidan. Annars så tycker jag att det här ser väldigt förnämligt ut mera. Jag tror faktiskt att det blir bra. Ljuddämparen ligger ganska bra där den ligger. Den kanske ska upp lite grann i denna änden för att få lite mer bakåtlut. Men nu vet jag inte riktigt hur pass i våg vi ligger i båten. För det hade varit skönt om den hade lutat bakåt lite grann. Den kommer ner lite där och den kan komma upp lite i den här änden också. Så jag tror det där är alla tiders faktiskt. Så det är nog bara att packa ihop och gå hem nu för idag.